här är Lekia. Hej och hå, affären dit alla kunder borde gå. Vi har allt från vapen till pussel och spel. Så om du kommer hit har du inte hittat fel. Om du går vilse bland vårt breda sortiment, så fråga personalen som är mycket kompetent. Det hjälper dig när du har en svårighet, för du som kund har högst prioritet. Prisgaranti är för Lekia givet. Våra leksaker är bra ur plånboksperspektivet. Lego, gosedjur och Playmobil. Stort och roligt utbud i Lekias liv. Lek på Lekia med massa coola leksaker.